Jag tror att jag har ett behov av att förnedra mig själv. Jag har väl inte skarpare analyserat det. Men mina drifter, min självupptagenhet som är så stor, vill jag förnedra. Och då använder jag den texten som jag för närvarande arbetar med till att förnedra mig själv, att stampa mig själv ner i jorden. Och ur detta kan någonting komma. Vadå själv förnedra sig själv? Alla de mänskliga drifterna. Ja, vilken är den största, mest njutbara driften vi upplever? Det är naturligtvis orgasmen. Och som man ska naturligtvis ge sig hän åt. Men för att förnya en text som kommer ur de grunderna hos en stor författare, så ska man ha kraft att förnedra sig själv för att tränga in i den texten. Ett förakt för sig själv. Delvis tror jag driften att nå det här kom ur det som man i dagligt sammanhang kallar självförtroende. Det kommer ju en del ur självförtroende, otvivelaktigt. Men så småningom blir man trött på det. Och det är sant, det sanna når man bara en bit med självförtroende. Men självförnedring, det är absolut, jag kan inte säga, för jag kommer inte ihåg vilka texter jag har använt den här så kallade tekniken, att förnedra mig själv i texten, men på samma gång stå vid sidan av och ha ett ansiktsuttryck av en annan art. Om man gjorde till exempel en Hamlet-monolog som inte har med självförnedring utan har med pubertet att göra. Men om man kunde logiskt, konsekvent genomföra det i en Peer Gynt, i en Hamlet, det skulle intressera mig i allra högsta grad. Och tar man då en monolog som första monologen som Hamlet har, när mamman har gått förbi den övergivne sonen och håller i kärlekskramp den nyblivne älskaren, nyblivne konungen i handen, och han sitter ensam kvar, den lille pojken, och tar det i själv förnedring. Hur skulle jag göra? Jag skulle se handen äcklas vid kärleken mellan min mor och min styvfar och känna min egen kropp som en oerhörd belastning och tunt, tunt framviska: gråta, snörvla, ta upp handen, torka tårarna, se, ta ner handen, titta på tåren som rinner i mitt eget kött. Kunde detta allt för fast?
lösas ut i dag. Och tina bort. Nej. Att den eviga jag hade skapat sin lag mot självmord. Min Gud, min Gud, min Gud. Hur eländigt är inte denna värld? Den falska värld. Fylld av ogräs. Som växte över. Att det går därhen. Två timmar. Ej två. Han ännu död. En sådan här ikon. En Apollo. Mot. Denna. Orensade trädgård lik som går i frö. Genom att förneka, förnedra sig själv så kanske man kan komma till nya nyanser i en text. Självförakt, självförnedring. Man tycker sig väl se det hos några och de allra största aktörerna. Men ingenting får lämnas därhen av att krypa in i sig själv. Jag tycker det hemligaste man har är just som jag angav, själva orgasmens ögonblick. Och att tränga in i det som bara är mitt och ur det föda en text. Jag kan inte se att man kan komma mycket djupare in i sig själv. Det är naturligtvis dödsögonblicket. Som man i ett skådespelare liv ständigt vill ha utlämnat. Ständigt vill nå, därför man är skräckslagen inför den där tröskeln.